Den 19 april i år gick en kvinna från sin arbetsplats i centrala Lund till parkeringshuset Färjaren. Hon var då på väg till sin bil för att köra hem till sin familj i Malmö. Hon levde sedan över 20 år tillbaka i ett äktenskap som på senare tid hade börjat storma. Men kvinnan kom aldrig hem till sin familj i Malmö, för i parkeringshuset Färjaren så blev hon brutalt nerhuggen till döds med kniv. Idag så börjar rättegången mot hennes make som är åtalad för att ha mördat henne i parkeringshuset. Rättegången har börjat för en liten stund sedan och pågår just nu bakom mig här i Lunds tingsrätt i tingssal 2. Idag, under den första rättegångsdagen, så kommer man dock inte prata så mycket om själva mordet, utan istället om händelser som utspelar sig 9 dagar innan mordet ägde rum. Det handlar då om en åtalspunkt som gäller misshandel, både av den nu mördade kvinnan men också av 3 stycken av hennes nära anhöriga. Det finns även en åtalspunkt som heter mordförsök i det här ärendet. Det är nämligen så att det befann sig en annan person i parkeringshuset den där dagen i april som hörde att någonting pågick och var på väg att gripa in. Istället blev han också jagad med kniv av gärningsmannen. Detta har nu alltså lett till åtalspunkt om mordförsök. Så rättegången har precis börjat här i Lunds tingsrätt.